Hej på er, hoppas det är bra med er. Jag kom på den ultimata hämnden nu mot vad jag ska göra mot Konrad. Många av er tyckte inte det var speciellt schysst vad han gjorde mot mig när han väckte mig en hel natt när jag skulle ha föreläsningar morgonen efter. Det var inte speciellt schysst. Så jag kom på en bra hämnd här. Det är nämligen Konrads namnsdag idag. Och jag har tänkt att baka en tårta tillsammans med min bagarkompis, säger man så, bagarkompis Mattias som driver ett bageri. Och vi ska fylla en tårta full med extra mycket grädde som jag sedan ska ge till Konrad. Och han kommer bli jätteglad hoppas jag på det här. Och jag ska säga att jag gör en vlogg typ, att jag är med och filmar och så här. Bara det ska vara schysst. Men sen så ska jag kasta den här tårtan i Konrads ansikte. Det är alltså planen. Jag hoppas ni tycker det är kul. Tumma upp det om ni tycker det är en bra idé. Nu kör vi. Nu ska ni till bageriet och träffa Mattias som sagt och göra den här tårtan. Har du gjort något sånt här förut? Aldrig. Inte något som ska åka i facet på någon i alla fall. En och en halv liter grädde i facet. Ja, det är bra. Det är kul att du tycker det är kul också. Liksom. Ja, jag är ju med på det här. Jag är ju medskyldig. Ja, du vispar till den för hand. Vispar till den så att den blir precis. Som du ser så är den här nästan snudd på, alltså för mycket vispad. Men ja. Det är ju för att du ska... Ha den i ansiktet. Precis. Men så här mycket grädde brukar man inte ha, eller? Så här mycket grädde har man absolut inte. Nej. Hälften. Ja. Så nu kommer vi liksom lyfta på den här ordentligt. Nu trycker vi på med ett lite gottigt för facet. Ansiktskräm. Kanske bra för hyn och... Det här är ju kanon. Kan inte bli bättre, tror jag. Göra så här fina så han får en riktig härlig överraskning. Mycket grädde. Det är kul redan nu alltså. Ja, det är ju det. Det här är ju något som man inte kommer se, men det ska ju sitta som en smäck. Ja, du tänker så alltså. Ja, jag tänker så här. Ja, det är smart. Ingen ser. Det är ingen ser, vet ingen. Det är kul. Blåbär är bra, det blir fläckar på kläderna också. Lycka till nu då. Jag tror det blir riktigt lyckat. Ska jag hälsa från dig? Ska jag? Ja, hälsa från mig. Mattias Fritzdorfs, han bjöd mig på den här tårtan. Så nu är jag på väg till Konrad och han ska få en liten överraskning helt enkelt. Nu ska han få sin hämnd, Konrad. Och det ska bli så kul att se att han blir glad och går på det här. Jag hoppas verkligen att han går på det här. För han, varför skulle han? Ja, det går inte att inte gå på det här. Jag har alltså med oss tårtan här till Konrad. Som har namnsdag. Nu kör vi. Tjena! Hurra! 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 Jag köpte en tårta till dig. En tårta? Du sa att den är typ 2 kilo. Grattis! Grattis kompis! Du har kommit till krossa tårta. Visste du ens att du har namnsdag? Jag visste inte. Vilken av namnsdagen är det? Vilken var... Konrad. Är det idag? Är du glad? Ja, vad fan, jag var inte alls beredd på det här. Den är riktigt fin. Jag gjorde special bara för dig. Shit! Den har halkat lite, men jävlar vilken tårta! Den har halkat lite, sorry. Fan kostar den här? Ja, den var inte gratis kanske. Den är fan dyr, alltså satan! Du, jag tänkte bara så här, för jag håller på med en vlogg typ till vår panda extra kanal. Så jag tänkte bara filma lite så här extra. Så jag ska bara sätta upp en kamera här. Mm. Om det är okej, okay, eller? Kanske börja städa lite. Mm. Nej. Så, Konrad. Nu har jag ställt en kamera här. Jag hoppas du är glad för tårtan, Konrad. Ja, du är skithungrig, det är typ som en frukost. Du, Konrad, det stannar inte här, kan jag säga. Va? Alltså, jag tänkte fira din namnsdag, för du brukar inte fira din namnsdag, så jag tänkte vi ska fira stort i år. Men... Så jag har faktiskt med mig någonting här. Så om du bara... Var då? Här i väskan. Så om du bara blundar, så ser jag till dig när du får öppna ögonen. Alltså, du kommer bli så jäkla glad. Alltså... Okej, okay, blunda, lova att du blundar. Mm, så ska jag bara hämta den här grejen då, så jag med mig. Så, nu har jag med den här, Konrad. Jag har kokat ihop, alltså. Jag fattar inte. Jag tänkte sjunga lite för dig också. Ja, gör det. Med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den näran, jag har den nära att gratulera. Vi sjunger en gång till, Konrad. Ja, okay. Vänta, så ska du få se presenten. Vänta. Med en enkel... Vad presenterar jag? Med en enkel tulipan. På bemärkelsedan, vi har den äran, jag har den äran att gratulera. Jag har en liten present här, Konrad. Ja. Så snart kommer jag be dig öppna ögonen. Alltså, mitt hjärta börjar typ dunka. Okej.
Ja, okej. Mm. Hur känns det? Är du glad? Ja, jag känns jävligt nöjd. Ja, men du, det här kommer förändra ditt liv kanske. Det känns som att du har hypat det här så mycket så att jag vet inte vad jag ska tro. Okej. Okay. Med en enkel tulipan. Alltså, va? Du kan öppna ögonen nu. Alltså, är du seriöst? Det här var roligt. Ditt jävla svin! Varför ska du käka det här? Vadå? Men du, vi kan äta det här. Ditt jävla svin. Fan vad jag hatar dig alltså. Men vadå, blir du inte glad att jag firar dig? Jag trodde typ på riktigt att vi skulle typ fira mig. Alltså fuck. Blir du inte glad att... Fan vad det ser ut. Kommer lukta hela jag. Kolla väggar. Alltså vad fan. Helvete. Jag tänkte hämnas. För vad? För senast. Nej. Ja, alltså. Hipp hipp! Hurra! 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 Alltså, han ska få igen det lilla svinet. Alltså fy fan. Blev du inte glad? Vadå, jag var glad. Kan du skulle vara glad att du döpt till Konrad. Annars hade du inte firat din namnsdag. Alltså, hur ser jag ut egentligen? Nej, fan. Alltså, fuck you. Alltså det där är fan inte okej okay, alltså. Alltså. Du missar. Ah. Det här är efterfesten eller kan det? Fuck. Vad är det? Jag tycker någonting är på alla. Alltså, vad fan är det här? Fuck you alltså. Men kolla, grattis på namnsdagen. Ja, tack. Kolla, vad har du gjort? Har du haft fest eller? Kolla. Det ser ut som, alltså, på grädden och allt. Alltså, det här är fan inte okej okay, alltså. Du får ju städa upp, Konrad. Du ska fan städa upp det här. Men vadå, om det inte vore för ditt ansikte så skulle du inte vara grädde där borta. Till exempel. Det är ditt fel. Vem är det som har gjort alltså, Konrad, det här? Jag ringer socialtjänsten alltså. Det här är inte okej. Alltså. Och vad har du för kläder? Du får ju tvätta dina kläder, Konrad. Tvätta öronen. Vad fan? Fuck, alltså. Men du. Fan alltså. Hellre lite tårta i vasken än vårtor på tasken, ha? Ja, den har jag tänkt på länge. Fan vad du är fet. Ja, vad fan tror alltså, det är som en jävla spa-behandling i ansiktet. Om ni också vill gratulera Konrad så skriv en kommentar. Om ni tyckte om klippet så gilla det. Skriv en kommentar. Ni kan ju skriva grattis. Jag tror han behöver det. Så får ni ha en bra vecka. Jag ska gå nu Konrad. Jag tänker inte krama dig, men jag ska gå nu. Så jag måste gå. Men tack så mycket. Ha en fortsatt trevlig namnsdag. Ska ha en fortsatt trevlig namnsdag. Det är krig. Det är fucking krig. Hejdå. Hejdå.